Ja, det här är lite grann resultatet av att man inte kör så mycket motorcykel längre. Helt klart. Du får vara väldigt nöjd. Ja, jag är jättenöjd. Det rullar på så fint och det var rejält sönderkört. Oj vad slaget det var där ute. Tanken var målsättningen var bara att hålla ett högt rull och ett fint flyt och försöka hålla hög fart över första stalpet när man går ut i rakan och ha lite fart med sig i svängen och det gick väldigt bra. På ett av proverna var du näst bäst. Ja, det är ryktet. Jag har inte gått igenom tiden än, men jag fick höra att jag var totalt tvåa på en av sträckorna. Och nu ska jag vara lite hård mot er ungdomar. Med tanke på som det känns när jag kör ut i skogen nu och hur det kändes när man var i stöten. Då får ni nog träna lite grann och skämmas lite, för det, då kör ni för dåligt. Sen så kör de ju fortare och orkar bättre i slutet och allting det här, men lite bättring där vill jag nog se. Vad tror du att han gör för något fel? Det är lite för dålig fart i svängen helt enkelt. Bromsar lite för sent, det här är grunderna. Man bromsar lite för hårt, lite för sent. Inte flow. Och jag menar, blir det gräsgärde eller hårdbana om man gör så, då kommer man ingenstans. Så att, sen är det klart att många drar upp axlarna och tycker gör tävlingen kanske lite större än vad det är, så att det hamnar lite på det mentala planet. Sänka axlarna, det här, göra samma sak som man gör på träning. Det är viktiga saker om man ska få till det här. Här står ju, här är banan sådär så att det är väldigt stalpigt, väldigt gropigt. Och så står det ett trä precis när man ska liksom lägga ner. Och kommer du in lite för snabbt och inte kan lägga ner cykeln, då tappar du jättemycket tid. Fin bana, men väldigt slagigt och stalpigt. Kärlen gick ju här lite i veckan. Och, ja, det var en tuff. Jag är rätt så sliten nu. Bara sådana här tävlingar på VM med sånt underlag? Ja, så här stalpet har vi åkt många gånger, absolut. Men det är lurigt nu på våren det här att du vet inte om tredje hålan är kärlig eller om den bara är mjuk. Man får åka väldigt på sin vakt. Det där hade jag lite i tankarna gångerna. Jag visste hur det såg ut här, hur det brukar se ut här på våren. Och så i morse gick jag ut i garaget tidigt och satte in hårdare gaffelfjäder i ena benet. Och det gjorde nytta och höll emot bra liksom. Det är en slags premiär för dig? Ja, det är det ju. Men du har kört motorcykel för? Ja, det har jag. Motorcross med ingen enduro. Vad tror du händer här idag då? Jag vet inte. Bortgås bara. Kan du alla reglerna då? Jag vet inte fan. Det löser vi nog. Jag såg att du pratar med Anders här nu. Har du fått lite knep? Jo då, lite tips och tricks har jag fått. Som exempel? Ja, hålla rygg med snabbare förare så man får lite motivation till att gasa. Hur många mil var det idag för att komma hit? 104. Och hur kände du det? Är det värt? Absolut värt, för det ändå är det. Vad var snömängden där med? Ja, men 80 cm. Det var slagigt där i, ja, det var i Laxå. Minus 29 när vi åkte torsdag morse. Är det enduro där uppe också? Nej, stå helt stilla till fram i bål. Första vinterkuppen i år? Ja, det var på tiden. Det ska bli riktigt roligt. Jag har varit lite fokus på att hålla mig frisk i vinter istället och har tränat på med annat på gymmet och ut och sprungit och så det, men det blir sköj att dra lite igen. Åbågen? Jajamän! Det har funnits många duktiga förare där. Ja, det har gjort. De var duktiga på 90-talet där. Men nu kommer ett nytt gäng. Ja, men vi försöker med det. Det vore kul. Om det vore så. Hur har det gått för dig i ungdomstiden och så? Jag har ju bara kört cross tidigare, så det här är första året nu 2019 som jag kommer satsa på enduro. Men jag kommer även köra så mycket cross som möjligt då, i och med att det, jag tycker det funkar bra med fartträning och sådär. Jag tycker det är kul. Det har gått bra, så jag tänkte satsa på ett enduro år i år och sen får vi se vart det leder. Hur har tävlingarna varit här annars tycker du? Nej, men det har varit bra. Jag tycker det. Men det är kul, men det är lite köra med dubbdäck och det här tycker jag inte riktigt det är kul och så, men det är lite ovant. Du har lite brutal körsätt. Ja, de säger det, men det är lite så jag kör, men lugna ner sig lite grann kanske vore bra för att inte göra de här små missarna som kommer ibland. Vad blir det för att köra dit idag då? Ja, det är väl av lathet så blir det 3.50 igen, men jag måste efter det här racet så ska jag skruva överallt igen.
Underlaget? Ja, jag trodde att det skulle bli jättebra där innan det kom snön, men det var ju kanonfint innan. Ja, det måste ju varit i nu torsdag så. Eller, när det började snöa. Jag körde lite, det var nästan sommardäck ju liksom, och man var ju riktigt sugen, men nu här, ja, det ser ju bra ut fortfarande, men utan snön hade det varit ett drömföre, tror jag. Har du kollat där tidigare? Ja, jag har bara kollat filmen lite och sen gått här något uppe på rakan bredvid där, men det ser lite slämmigt ut, men med dubbarna så biter det nog bra. Men det är nog rätt håligt idag, så. Det är väldigt trångt med att träna på den här banan, va? Ja, det är rätt lurigt. Jag har ju brutit nyckelbenet på den här sträckan tidigare, så jag får... det är inget att tänka på, men det har hänt, så att det finns möjlighet om man säger så. Slutet bara, men annars var banan jättefin. Men du är ju van vid cross. Ja, men det här var lite trångt lite mer, men annars så var det rätt likt, ja. Du vann? Ja, det gjorde jag. Var ligger du i cupen nu? Etta i min klass, men sen totalt vet jag faktiskt inte. Motion då? Ja, jag kanske inte ska åka motion då egentligen, men det är lite enklare. Och sen så är det enklare för jag som är sjuk, så är det enklare att åka på förmiddagen. Det gick så där. Jag hade jättebra i början och ledde efter de två första sträckorna rätt stort. Men koden i bakdäcket gav upp, så ja, det lossnade eller gick av bakhjulet. Så jag fick bryta tyvärr. Är det en mekatabbe eller? Nej, det är slitage. Det är nästan alla. Ja. Man måste vända bort den. Ja, det får jag göra. Tanken var att jag skulle vinna här och köra junior till Tibro. Men det går ju tyvärr inte nu. Så jag får köra i Tibro ändå. Så du fick ta över manteln idag? Ja. Hur kändes det här? Väldigt bra. Men du hade kört ifrån den ändå? Ja, det tror jag. Den var bra i början, men sen blev den väldigt hålig och ja, det gick knappt att köra på den. Men det funkade. Gick det att hitta spår lite på sidan sådär då? Ja, fast det var inte så hålligt så att det var så, men det gick. Är det mycket värre när du kör sista hitet här? Ja, det är sjukt mycket värre. Det håller överallt. Grymt roligt. Ja, det är fint, men jag har lite ont i mina ben och höfter. Men... Och du fortsätter? Ja, någon gång, men inte på länge. Tyvärr, det var roligt att köra. Inga snabbheter och onrejser då? Nej, det har varit dåligt. Men du har cyklar så du kan köra det? Det kan jag göra, men det är svårt att komma på nu.
Idag gick det bättre än i Karlsborg. Tre i klassen? Ja, jätteskönt. Jag ville bli på pallen någon gång, men det lyckas jag bli idag så. Får se hur det går i Tibo. Hur var banan? Jo, den var fin i början, men sen blev det lite stalpigt och så på slutet. Annars var det jättefint hela tiden. Kommer du köra i år? USM 2 och kanske någon GSM då om det är utan riggat. Hur känns det nu när du blir lite äldre? Jo, det känns bra. Tränar mycket? Ja, i veckan har det blivit en del. Så det var lite träningsverk i morse så jag fick jogga bort det. Det blir sån här satsning på EM i år också? Ja, det blir det. Många förare gäller det? Det blir en 13 eller 14 förare i trailern än så länge idag. Det innebär att de får transport och motorcykel till EM:erna och sen så kommer vi göra träningsläger i Portugal innan första EM:et och möjlighet att köra första VM:et i Tyskland också då. Är det någon överraskning på gång av dem? Ja, det finns väl hopp. Det är Max Alin och Albin Norbin har ju höjt sig väldigt mycket senaste tiden här och vi får se lite vad det artar sig här när vi tar av dubbdäckarna. Förra året tyckte du att det funkade? Ja, det tycker jag absolut, men nu har vi erbjudit lite mer förare och så att man får ha med sin hjälpreda ner då för att man får en plats i trailern då. Så inte vi ska dra allt jobb med det hela då. Jag kan inte vara med på första, men de tredje eller andra tre har jag planerat att åka med på. Är du sugen? Ja, det är ju. Varför åker du inte på det? Nej, jag har haft ryggproblem. Kunde på det bara? I några veckor här. Ja, så att snart är det väl lax igen. Är du fit fight för SM sen då? Jo, men det är jag. Det räknar jag med. Och EM. Jag körde hela EM-säsongen förra året också. Ja, så då blev jag sjua. Och nu har jag väl samma mål. Blir runt topp 7. Och systern kom? Ja, hon missade någon deltävling. För hon bröt handen. Men jag vet inte vad hon blev totalt. Nej, men det är jobb. Båda vi jobbar. Så det är ju tajt om tid att hinna med träning efter jobb och ja, allting då. Det kostar pengar. Ja, men så är det ju. Man går inte lust precis. Men det är lite sponsring av Svepo med transport och så. Ja, så är det ju. Det är mycket hjälp faktiskt. Man slipper ju bilen ner till typ Portugal. Så det är ju skönt. Bra. Kanon.
Var det tungt med 125? Det är så svårt, man får hålla stumt hela tiden. Hallå? Vilken jävla skit då! Det är jävla grushörna! Det är för jävligt, det suger! Min pappa får visst inte. Nu blir det bäst sidor på igen! Ja, det blir jag! Vad kul! I klassen alltså? I klassen, ja, vad tänkte du? Du hade en av Bengtsson framför dig. Nej, hon slog mig fel sträckan. Ja. Det är det inte. Ja, det är rätt bra, tycker jag. Mycket hörde du? Ja, det blir ju så när kärlen har gått ur. Ja, det är bra. Det är ju inte skitigt. Det är ju bra. Jag vet bättre om det här. Jag ska ta sången här. Ja, man blir ju tränad under resans gång. Är det dags för veteranäffe? Nej. Jag är för gammal för det. Är det främre eller mot armbågen? Det är mot armbågen typ. Ja. Hej, han körde nog in, ja, han körde nog in mycket, mycket den här sträckan och körde utan broms nu. Ja, det är bäst att åka ut nu då. Nej, det är lika bra. Exakt för 5 år sedan hände det något. Ja, jag såg det på Facebook, där kom upp ett minne. Det var ju Superenduro-VM-et där. Som jag vann, det var första VM-pallplatsen och vinsten, så det var tidigare. Sen så har du varit borta lite nu. Ja, jag har ju varit skadad ett tag och haft axelproblem länge. Så att nu är jag tillbaka lite grann och försöker hitta lite flyt på tävlingsbanan igen, och det tar sig. Idag så var jag lite otydligt nog omkull där och slog huvudet lite där på andra sträckan. Men annars så gick körningen väldigt bra faktiskt, och det kändes bättre än vad det gjort på ganska länge. Lite stum där i slutet på första sträckan, så, men jag hade bra häng på dem framför och sådär, så att det var kul. Men jag gick kul lite och tänkte att nu får jag lugna ner mig lite igen, så tar vi lite lugnt idag så kommer vi tillbaka nästa gång. Vad är det man förlorar på de här? Det är allt möjligt. Jag höll mig borta både från träning och motorcykelkörning ett tag. Och då tappade man ju allt. Men nu så känns det lite bättre och kör lite mer motorcykel nu än jag har gjort på väldigt länge. Och så där. Så att nu börjar man komma in i det lite grann och hitta flytet. Men man blir väldigt stum i armarna och känner att det är lite svag i den armen. Och har varit framförallt. Nu så tänker jag inte på det jättemycket längre, så att det blir bättre och bättre. Har de förstärkt med någon? Nej, de har ju sytt om lite senare och fästen och sånt där, eller ja, kortat in då, så att axeln ska hoppa i led. Kan ju inte det där exakt vad de har gjort, men något sånt där, så att det ska funka nu i alla fall. Och det gick om kul idag första gången på väldigt, väldigt länge, och det funkade ju jättebra. Det går bra! Ja då! Jag vurpar nu och grejen, jag skulle köra med varvar, så det var lite skit, men det är inte bara jag som vurpar. Hur många sekunder är det? Ingen aning faktiskt. Jag tror Rickard leder nu faktiskt. Du var i ledningen ett tag? Ja. Men så var det lite missar och så. Och Rickard kör jättefint, så han kör fort. Ja, du måste köra fort upp. Jag försöker i alla fall. Vad tänkte du måndag tisdag då när det var snöbrett? Då var det ju illa alltså. Sen lovade de lite minus, vilket gjorde att då frös det ihop. I lördag så var det ju vatten och skit som det var på att komma upp. Hade det varit som det var då hade det varit kul. Det var ju de minusgraderna när det räddade ut från början då. Lite startområde och så? Ja, lite mer plats. Känns lite lugnare säger de. Det är lite lugnare alltihopa. Fått lite mer utrymme här i depån och lite... Framförallt parkeringen, och ja, men det har funkat bra, även om den var lite långt upp hit, så har det funkat bra. Jävla trevoden, då har ni några att göra det? Ja, motion har vi ju 10 år i alla fall, från 2018. Nu har vi ju Rasmus i juniorer som har 3 förut här. Sen där så kan jag försöka där i januari. Det var tufft, jobbig bana och lite blött, men väldigt bra och kul.
9 prov? Ja, så det var riktigt tufft. Det var gropigt från början när vi kom ut och sen så höll det sig så det blev varken sämre eller bättre egentligen. Man hittade väl lite mer linjer kanske och lite kanter att åka på så, men annars höll det sig ganska gropigt så. Så att, det var bra. Nästan ingen tjäle så att det blir inga stora kanter så tycker jag inte. Något ställe kanske, men så annars är det en bra bana tycker jag. Du brukar inte ha koll på tider och sånt? Nu har jag kört lite mer hoj så nu liksom känner jag att jag ska vara med där uppe innan, så har jag inte kört så mycket, då vill jag bara komma igång så, men nu så kollar jag lite och i början så gjorde jag lite vurper på första provet och sen så körde lite stel till början där, så jag var väl 30 efter Marcus typ och sen så började jag gå mycket bättre och jag rullade på så att jag tog han på slutet där, så det var kul. Hur är tekniken här? Gäller det bara lite ganska hög fart i spåret i svängen så att man kommer över första hålan och sen så brukar resten lösa sig ut på rakan sen. Men det börjar man att liksom komma snett in i första hålan, då är det jobbigt sen resten av rakan. Så att lite grundfart i svängen så man får upp framhjulet över så brukar det gå bra. Hur har gått på rätterna? Tidaholm försökte jag med ett bakdäck så att då blev det inget resultat. Men sen så i Karlsborg blev jag trea. Och nu vinst då. Så att, men det här var ju bland de tuffaste banorna jag har kört på någonsin tror jag. Det var jobbigt. Och, ja. Men annars Karlsborg var ju väldigt fin enduro så att det var ju roligt på något där. Men det här var nog, ja, man säger, tuff. Så att det var kul när man fick till det och åka bra. Så att det, båda har sin charm, men det, ja, båda är roligt. Hur blir satsningen sen framöver? Jag ska åka SM och alla varvlopp här hemma. Och förhoppningsvis sista is också. Så att det blir satsningar hemma nu. Jag har fått ett jobb på crossgymnasiet i Tibro som tränare där. Så att då blir det svårt att vara utomlands och åka EM. Så att då känner jag att jag kör ett år här hemma medan jag jobbar där. Och så får vi se sen vad som händer. De är duktiga och de tränar hårt så att de kommer komma och bli duktiga framöver tror jag. Så att de är seriösa och tränar hårt så att vi får nog se upp snart tror jag. Centimeter med snö? Nej. Vill du ha det hellre? Ja. Hur känns det mot de andra nu då? Ingen bra. Helt ny cykel? Ja. Men det är inte farlig i vilket det är. Ja, jag känner det. Det är bra att prata med. Vad säger du först då? Ja, vad ska man säga? Det är roligt. Har du duktigt här? Nej, absolut inte. Varför har du fastnat för detta då? Det är ju mitt fel. Jag har jobbat i bra många år. Men du har slut på pengar någonstans? Ja, precis. Det liknar några hamnar lite. Ja, men det ligger lite sten i hemma nu. Speciellt på den andra sträckan vi kör. Det är lite lurigt, den syns inte nu för det är klabb över. Nu går det bra, nu har det släppt. I början var det väldigt dumt, jag har inte kört så mycket i vinter. Det är den första tävlingen nu, men nu börjar jag hänga med dem lite snabbare så det känns bra. Hur är tekniken med alla hål idag? Nej, det är jättefin bana. Det är på några ställen det är lite lurigt så, men det går om man går ut tidigt och hittar kanter så finns det typ överallt nästan. Ja, hur säger man nu då? Ja, det spåret. Men det är ju vanligt sånt här med krossen. Jo, det är väl, men det börjar bli lite kampigt i armarna. Har du kamp med någon förare? Nej, jag vet inte riktigt. Jag ligger någonstans här. Jag tror inte det. Har du ett prov kvar? Nej, två tror jag. Och där orkar du? Ja då, det gör vi. Ja, det var jättekul. Det var jobbigt. Det känns som att inte tävla på länge. Det var riktigt stumma armar och stelkörning, men på slutet det går bättre tycker jag. Det är riktigt kul att vara igång igen. Det slutar nog lite storsten i sanden. Ja, det är lurigt alltså. Man
Man vinglar en hel del, alltså. Man känner sig inte helt säker när man åker där ute. Det byter riktning ibland och det är lurigt, men det är riktigt bra träning att genomköra för mig. Jag är görnöjd med dagen. Ja, jävlar, du vet. Det får ju bara inte hända när han är pensionerad och kommer och daska en så. Nej, men så det... Jag fick lägga på ett kol i sista och då tog jag honom, tror jag, så det var skönt. Det såg ut att gå fort för dig idag. Ja, det gick lite bättre. Jag orkade väl rätt så bra, men sista då var det jobbigt. Men 125 är ju det här tunga landet. Ja, det gick tungt, men man fick ju göra så gott det gick. Men, ja, ja. Vad är resultatmässigt? Jag vet inte riktigt, alla är inte inne, men jag tror runt 8 eller något i junior. Ja, det är bästa hittills. Det är det. Ja, det var skönt. Framtiden? Ja, nu ska jag åka nattvasan. På fredagen ska jag åka nattvasan med bror, det ska bli jättekul. Pappa åker med och servar. Så det där gjorde vi 2017, det var en fantastiskt fin kväll vi fick och det hoppas jag på igen. Sen så rullar det på med mina körningar och läger kommer snart igen redan i slutet på mars, men det drar igång hårt igen i slutet på april. Och jag ser jättemycket fram emot säsongen, det ska bli jättekul. Du är fulltecknad. Ja, det har varit, det ser jättebra ut. Det finns några platser kvar, men det går jättebra. Det är så roligt att få jobba med. Vad är det som du tänkte efter karriären? Nej, det visste jag väl inte riktigt alls. Det var så fokus på just tävlandet och försöka föra fram motorcykeln bättre och snabbare. Men att sen det ena tänder det andra och idéer och sen så rullar det där på lite grann. Det har gjort det ett tag nu och jag tycker att det är fantastiskt roligt att få vara kvar i det, få vara kvar i branschen. Och sen så tycker jag att jag utvecklas som tränare kontinuerligt. Jag tror jag blir lite bättre. Och sen att få köra från ungdomar också. Ja, det gör jag väl inte riktigt, men att få vara med och känna på det och vara med och se lite grann hur de kör och liksom känna samma vibbar. Det stärker man ju även när man står och instruerar sen, så är det ju. Och du mekar och sådär och tvättar och... Ja. Fyller du år idag? Ja. Jag har redan. Vad har du för någon då? En KTM. Dammigt eller lerigt? Lerigt. Det är tufft. Mm. Vilken klubb kör du för då? Askersund. Har du någon idag eller? Farsan?